som sådant. Men jag tänker mig också att om man kunde resa tillbaka i historien, om vi tittar på flockdjur som vi är släkt med, apor och sånt där, så har ju de vissa principer som gör att de samarbetar med flocken, som man skulle kanske tala om något så att säga, vad heter det, system i naturen utav instinkter och saker som får dem att samarbeta. Mm. Om vi kunde resa bakåt med människan, så är väl frågan om vi skulle kunna hitta den gränsen, var ett sånt mera naturens samarbetssystem övergår till att bli en religion, ett trosystem. Kanske när man begraver sina döda eller någonting, men jag föreställer mig att det här är någonting som har haft en glidande förändring. Alltså att religionen delvis uppstår ur behovet av att skapa enhet mellan människor. Ja, just det. Men det är ju naturligtvis möjligt då att när man har ungefär samma intressen, men man har mycket större möjlighet att tänka abstrakt eller tänka på saker som inte finns närvarande. Och det är väl ganska troligt att ju mer man börjar tänka på tillvaron, desto större krav har man på sammanhang i tillvaron. Precis. Och då skulle det där sammanhanget kunna finnas utanför den här världen. Just det. Och det är väl ungefär som när man ritar en perspektiv teckning eller något sånt där. Va? Då sätter man liksom en punkt och så drar man alla streck till den punkten. Och sen tar man bort det där, va? Så det är bara rummet kvar då i perspektiv. Och då är religionen just att försöka dra ut linjerna ur teckningen till den punkten. För du hade inte kunnat gjort den utan. Nej, där allt konvergerar. Och det tror jag skulle vara det rimligaste sättet att förklara vad religion är. Alltså att det är en sorts, det man brukar kalla gestaltpsykologi. Det vill säga att vi tål inte att allting fladdrar omkring, utan vi vill att det ska hänga ihop till en gestalt, alltså till ett mönster, till en helhet. Ja. Och det är naturligt att tänka på det sättet. Och nu vet ju inte vi om de här primaterna tänker på något liknande sätt. Nej. Men annars har väl de alltid någon sorts solidaritetsgen som gör då att de fungerar ändå. Ordet underkastelse tycker jag är väldigt intressant. Mm. Därför att i skärningspunkten mellan det här att social gemenskap och besvara de här stora livsfrågorna så finns ju själva begreppet underkastelse. Mm. Är det så att vi människor har ett liksom, grundläggande behov av att underkasta oss någonting på något sätt? Alltså jag tycker ordet underkastelse är lite dubbelt. För alltså, jämför man med ordet lydnad till exempel, om någon skulle säga så här, jag vill att mina barn ska lyda mig, så skulle ingen uppskatta att man sa så här, jaha, ja, då förstår jag att du ger dem mycket stryk till de lyder eller något sånt där. Men om du säger att de ska underkasta sig dig, tror du att det verkar alltså, det är inget trevligt egentligen. Nej, utan det man kan säga, lydnad i en mening är acceptabelt. Ja. Och det är lydnad av respekt och förtroende. Ja. Och då kan man tänka sig det när det gäller religionerna, att man, att man har den uppfattningen att det finns en sorts högre makt som har lagt världen till rätta. Mm. Och då finns det en sorts bruksanvisning i religionen för hur man ska använda apparaten på det bästa sättet. Mm. Och den kan man antingen hitta i naturen och räkna ut själv, eller också kan man hitta den i heliga texter och ha nytta av dem på det sättet. Mm. Och den typen av, om man nu ska använda ordet underkastelse fortfarande, ungefär som man säger att usch, det är obehagligt, jag måste underkasta mig bruksanvisningen till den här nya tvättmaskinen, annars går den åt skogen. Det säger ingen, va? Det låter som om det var ett förtryck. Ja. Men det är ju ganska vettigt att följa bruksanvisningen. Ja, men det är det jag menar. Det finns ju en väldigt stark... Och jag menar, om man skulle säga att man aldrig underkastar sig någonting, då skulle det ju vara så att du hade ansvar för allting nästan, som du inte, förutom det som du inte kan på något sätt påverka. Det är ju en väldigt laddad situation. Men det är väldigt elitistisk syn. Ja, alltså, exakt. Det finns ingen som är bättre, eller ingenting som är bättre, inget som är på något sätt överordnat mig. Det finns ju någonting väldigt skönt i, alltså när man underkastar sig något, att man känner att här är någon som har mycket bättre grepp om det hela. Här underordnar jag mig. Jag får liksom pusta ut och tycka att vad skönt. Är inte det centralt? Just inte kan människor leva och sätta sig själv högst i alla positioner. Inte alla, men nog är det risk för det där också. Bland annat då att man säljer sin frihet på något sätt, därför att man tycker att jag vill inte ta ansvar. Nej. Och eftersom ansvar ändå tycks vara religionernas viktigaste gåva till människorna, trots att de aldrig accepterar det. Alltså religionerna har ju i regel den här uppfattningen att Gud har överlåtit ett ansvar till människan. Ja. Och i Bibeln kan man tolka det här så att när de åt kunskapens träd på gott och ont, att då börjar de fatta vad som
skilja mellan gott och ont. Ja, då fick de också möjlighet att välja. Och det fick de ett, ja, då fick de ett ansvar. Mm. Mm. Det är väl det närmaste, man kan säga, gudslikheten man kan komma då. Mm. Att man själv får frihet. Och det vill ju många smita ifrån. Ja, exakt. Valfrihet. Och det här tänkte jag vi skulle göra ett litet experiment. Valfrihet är ju inte alltid någonting positivt, eller hur? Om jag, och nu har jag tagit med mig, men om jag då skulle ge dig två val och säga så här, lägg fram handen så snärtar jag till dig på, med linjalen här. Mm. Eller också får du välja att slippa och bli snärtad. Då skulle du välja och avstå. Och slippa, ja. Tack, sen så går vi på restaurang och äter. Och så, en med en restaurangmeny här som har, jag tror de har över 30 varmrätter. Och om du inte skulle vara nöjd med det så finns det ytterligare en sushi-lista med olika punkter. På, det finns hur mycket som helst att välja på. Sannolikt så tror jag att om man börjar läsa den här så någonstans så känner man så här att det här får vara för mycket att välja på. Mm. Jag orkar inte proportionen av min, möjligheterna för min valfrihet. Kommer jag inte kunna, jag kan inte äta någonting som är så, jag kommer inte hitta det perfekta så att säga ändå. Utan jag kan lika gärna låta någon annan bestämma eller något. Alltså det är också en form av underkastelse som ger oss där vi tycker att men det var skönt, jag vill inte hålla på 2 timmar och sitta och läsa. Nej, här för nu kan jag skylla ifrån mig efteråt. Ja, och då är det inte jag själv som bär ansvaret eller handlingen. Mm. Det kallas flykten från friheten, som gamle Erich Fromm skrev en alldeles utmärkt bok om en gång i tiden. Jag har faktiskt läst den en gång i världen, men det var ett tag sedan. Men det är ju en intressant tanke så att säga. Väldigt många människor tror att vad vi vill ha är maximal valfrihet. Mm. Ja. Men i stort sett ingen människa vill eller klarar av att Nej, ha maximal. Och ingen kan förklara vad de menar heller. För om man frågar vad de menar med valfrihet eller fri vilja, då är det många som säger att man kan göra vad som helst. Man kan ju inte tänka sig något värre än att man skulle göra vad som helst. Det är ju fullständigt anarkistiskt samhälle för första gången. Ja, inte bara det, utan också man vill man ju att det ska finnas ett samband mellan mina beslut och mina handlingar. En om jag råkar göra vad som helst så har det ju inget samband med mig. Nej. Och kommer det från mitt inre och mitt medvetande och mitt tänkande, då måste ju det också ha en orsak. Ja, ja. Och det innebär att allt det vi gör naturligtvis är orsaksbestämt. Ja. Om man där ska få in friheten någonstans, då har man ganska mycket huvudbry. Ja. För var ligger den friheten egentligen? Vi har våra gener och vi har vår uppfostran och vi har allt inflytande som kommer utifrån. Mm. Och så bildar vi en egen personlighet av det där. Och det är klart att vi har en viss aktivitet inom oss också. Men den är ju inte orsakslös. Men är det den gamla kartan så säger vi går efter? Alltså att i tidigare kulturer så har naturligtvis ju sämre materiellt, eller vad vi ska säga, människan har det, desto mer begränsad är ju i valfriheten för mig. Det är klart att vi har mycket större valfrihet idag med bara med hjälp av teknik och kommunikationer och alla möjliga såna här saker. Är det så att vi går efter en gammal liksom karta där valfrihet är toppen, det är alltid eftersträvansvärt, men när man då får så pass mycket utav det hela så blir den kommer vi omvärdera, tror du, om 100 år, om man kommer säga så, det är väl självklart att valfrihet inte alls är någonting positivt. Ja, man det, lär väl, sig det, då, tror det är väl högst troligt att man inser att valfrihet är en fördel om man har motsvarande kompetens, men alltså ge någon en valfrihet utöver kompetensen, det är ju rena förtrycket egentligen. Ja, exakt. Det är precis som att ge en ungdomsgrupp säga att ni får göra så, precis som ni vill här, och så om de ingen förberedelse så gör de fel och så säger man nej, nu är det slut på friheten. Ni fick er frihet men ni missbrukade den. Exakt. Och sen så blir man en tyrann istället. Det är det förtrycket ni upplever där hemma när ni ska ta ställning på, till var ni ska spara i, vilken fond eller någonting till er pension och så vidare, om man har 200 sådana här olika att välja och man känner att man skulle kunna doktorera i pensionsfonder och det är inte säkert på att man ändå skulle få ut någonting utav vad man har placerat de här pengarna. Men en sista fråga. Tror du verkligen att det finns människor som så att säga egentligen inte har något behov av underkastelse överhuvudtaget, eller är det så att man underkastar sig andra saker som man inte vet om? Är det så att man i Sverige kanske underkastar sig massa statliga verk och propositioner och tallriksmodellen och strålskyddsinstitutet och sin partner eller chef eller det senaste modet eller något grupptryck eller förnyelseprinciper eller möjliga såna här saker, men man tänker inte i de banorna att det här är faktiskt också någonting jag underkastar. Eftersom du sa Sverige
så lätt som du trodde att vi var extra benägna att underkasta oss myndigheterna. Ja, det finns väl ibland vissa saker som tyder på det. Ja, men det är väldigt intressant, för att annars brukar vi säga då att juridiken ska vila på folkets vilja. Ja. Men när det gäller till exempel att ge sina barn aga, så hade vi ju en lag som då inte hade stöd, men där folk började fatta att det var nog ganska vettigt. Just det. Så i vissa fall är det klokt att underkasta sig myndigheterna. Den är väl ett utmärkt exempel på att man kan gå den vägen. Det är inte, det är inte principiellt alltid så fruktbart, men i det här fallet så kan vi svenskar lära andra människor att vi började med lagen och det funkade faktiskt ganska bra. Och då är det ju ändå ett uttryck för en sorts förmyndarmentalitet uppifrån. Så vi har ju underkänt oss själva på det sättet som vettiga människor. Och det måste man väl göra då på vissa områden. Man kanske inte klarar det överallt. Men det är klart att det är en fördel att få vara med på besluten och fatta att det är beslut. Här finns väl massor med människor som bestämmer sig för en massa saker. Till exempel när man väljer förnamn åt sina barn. Så säger nästan alla som har valt ett förnamn åt barnet att det finns en avlägsen släkting som heter det. Just det. Men alla andra barn heter precis samma sak det året. Men de skulle aldrig säga så här. Exakt. Jaha, men det heter ju alla andra barn nu med. Jag tog det namnet för att alla andra hette så. Ja, det skulle ingen säga. Nej, precis. Så får ni er vi. Ja, visst. Och roliga exemplet är ju också med namn och det här är ju saker att det är ju självklarhet att man bestämmer inte sitt eget namn. Tänk, man skulle tänka en annan kultur där man sa så här att herregud, vad skulle föräldrarna ha bestämt? Har de bestämt vad du ska heta? Och det ska du gå omkring och heta resten av livet. Mm. Fick du inte välja det själv? Och bara en sån sak att vi är tvungna att heta någonting. Det är lag på det i Sverige att man måste ha ett namn. Om någon skulle vilja vara individualist och säga så här, jag vill inte heta någonting. Det är ju ett förtryck mot mig som människa. Mm. Då får man inte det. För det gäller det Mustafa Chan och säga så här, det är mot min religion att heta något. Precis, det är mot min religion att ha ett namn överhuvudtaget. Jag vill vara namnlös, det ingår i min integritet. Mm. Då får vi problem i vår lagstiftning. Det kan det är bara att testa det när du får barn nästa gång. Ja, jag ska göra det. Som språkvetare kan jag säga så att anledningen till att vi måste ha ett namn, det är för att man ska kunna prata om oss. Det blir jättesvårt att prata om en människa som inte heter någonting. Då ingår man liksom inte i systemet. Göran Stålbom, som har skrivit en bok om julfirandet i olika tider och om årets högtider, han menar att om man tänker sig vår kultur i ett framtida perspektiv så skulle den kunna bli tolkad som någon slags religion. Alltså någon som försöker få ihop vårt tv-tittande och kräftskivor och maskerader och fester och politiska möten, rockkonserter och såna här saker. Och tilltron till vetenskap och Einstein och Big Bang och Darwin och såna här saker. Va? Men han menar att vi har en tendens att angripa kulturer på det här viset överhuvudtaget. När vi tittar historiskt så tänker vi oss att alla såna här uppsättningar av saker som kanske egentligen är lite mer tillfälliga ingår då i någon slags lära eller någonting. Mm. Alltså att vi har att vi är lite färgade i vårt synsätt, därför att kristendomen är en sån här lära som har ganska mycket ingriper i livets många olika skeden. Tror du att vi är väldigt färgade av föreställningen om just ifrån kristendomen det här att saker och ting hänger ihop i livsåskådningar och läror? Det tror jag inte har ett dugg med kristendomen att göra. Alltså, jag tror att det finns en sorts tanke att människor alltid handlar genomtänkt. Va? Alltså en sorts vördnad för människan så att hon skulle kunna ha motiv för det hon gör. Och det är väl ganska rimligt att hon har. Sen att det skulle finnas en helhetssyn bakom, det kanske vi överdriver ibland, även om inte det har med kristendomen att göra, utan mer med vårt eget sätt att försöka se på vårt eget liv. För att de flesta skulle väl ändå tycka att de beter sig någorlunda konsekvent. Mm. Och så fort man säger att jag försöker handla genomtänkt och konsekvent, så har man ju tänkt sig att det finns någon sorts grundmotiv eller någon sorts grunddrift eller något sånt där. Och det kan man väl försöka hitta. Sen fyller man ju upp med en massa dekorationer, och det är det som är det svåra, att veta vad som är ornament och dekorationer och vad som är centralt. Men det finns alltid en risk att man förutsätter att alla andra människor är mycket mer genomtänkta än man själv. Därför att det är naturligtvis den sidan man visar upp också. Eller att de gör på samma sätt som vi, va? För att just de här gamla städer som man gräver ut och så hittar man en massa vattenkanaler, va? Så tänker man, de var intresserade av reningar och reningssystem. Det kan vara något helt annat. Ja, men så tänker jag också ibland när man ser, du vet, fynd ifrån förhistoriska tider. Jag vet inte, man tar till exempel den här Venus Willendorf-statuetten, den här lilla tjocka trinda, och så säger de så här, det är sannolikt en fruktbarhetsgudinna, allt sånt här är bara fruktbarhetsgudinna. Man tänker, klipp i filmen, och man kunde få vara med då, för
30 000 år. Mm. Och någon säger så här, jag har gjort en jätteläcker tjock tant här med stora bröst. Ja, liksom. Ja. Varför skulle vi så att säga, tillmäta allting någon slags religiös... Ja, eller hällristningarna, de bara satt och högg och hade lite kul. Va? Ja, exakt. Det här är en jätteskön story. Det här är en snubbemyxa. Precis som om våra... Alltså, om det kommer sånt där lava anfall över en teckningssal och så hittar man en massa gamla teckningar och så undrar man, vad är det för symbolik i det här och sådär. Mm. Kanske bara satt och ritade för att de skulle ha något att göra eller teckningsläraren sa till dem eller något sånt där.